Här i Korpis finns det en mataffär, det är en ICA-affär. Där kan man bara handla och sånt, men det är inte från mig ni ska handla som ni vet. Även om du kallas för ICA? Även om jag kallas för ICA. Det här är kulturhuset. Här finns det en restaurang. Och i den restaurangen kan man äta dubbelburgare och pizza och... hamburgare. Och kycklingtallrik. Det här är Polarfönster. Här gör man fönster. Polarfönster är en av de största arbetsgivarna i Korpilombolo. Utanför Korpilombolo, ungefär en mil söderut, finns också Jutos Timber, en såg. Och så finns det många skogsföretag. Hej, tala med en kirka. Så jag sa att alla äter går in med sina kolor och jag folk krig och alla gifta sig eller något sånt. Eller en döpa någon säger. Ja. Du vill ha låt precis. Okej. Det här är våran kyrka. Här kan vi döpa folk. Vi kan begrava folk. Och vi kan gifta oss. Vanligtvis så firar vi också Lucia i kyrkan. Lucia infaller 13 december. Och då kan man klä ut sig till exempel till tomte eller till en tärna. Det här är min skola. Jag heter Maja och jag älskar den. Jag går i förskoleklass. Nu när det är vinter så är det mörkt på morgonen när barnen går till skolan. Snart är det jul och då kan man julpynta. Och i år när det är nattfestival, då är temat kor och katter. Och barnen har gjort teckningar och lite figurer som hör till temat. Vad vet du om Leon de Greif? Leon de Greif? Ja. Ja, det är inte så mycket, men att jag har ju läst här om Leon de Greif-parken och... Ja, bra. Ja, visst. Ja. Och vad vet du om Bolombolo? Bolombolo, det är ju där från den här nattfestivalen började. Ja, precis. Ja. Stämmer. Har jag rätt? Du har alldeles rätt. Ja, ja. Då, vad tycker du om Leon de Greif och Bolombolo? Ja, det är mycket bra. Det är mycket, och det är många som uppskattar det. Det är bra gjort att vi har fått ihop det. Ja. Då kan vi vinka och säga hej då till Bolombolo. Ja, ja, men det kan vi göra med ett gott samarbete. Var ligger Bolombolo? No, Sydamerika tror jag. Ja. Ja, precis. Ja. I Colombia. Ja. Ja. Och nu ska vi skicka en hälsning till Bolombolo och Colombia. Så att nu får du hälsa till dem. Hej, hej! Hej Kent, vad vet du om Leon de Greif? Leon de Greif, en colombiansk författare och poet som skrev en hel del. Fick den Royal Order of Polar Star 1964 i Sverige, även en känd som Kungliga Nordstjärneorder. Han skickade en av sina alter egon till det exotiska Korpilombolo. Det har skapat en nattfestival här som vi firar varje år. Och vad vet du om Bolombolo? Bolombolo vet jag inte så mycket om. Det är en stad i Colombia. Vet ingenting om hur stort eller någonting, men... Lite mer folk än vad det är i Korpilombolo. Absolut. Men inte så stort. Men det var där Leon de Greif var när han skrev om Korpilombolo. Och kom på att han skulle skicka hit. Så det är bra. Därför firar vi nattfestivalen. Och sen kan man ju undra, hur kom det sig att Leon de Greif tittade på detta? Och hur kom det sig att berättelsen kom hit? Hur kom det sig? Varifrån hittade han?
kan det vara så att han har sökt på liknande till en annan version av Bolombolo och så har han kollat runt. Och så han hittar någonting som var så otroligt fascinerande för honom. Och så samtidigt långt borta. Jo, och han var ju väldigt fascinerad av Sverige eftersom han var svensk ättling. Ja. Ja, nu ska jag skicka hälsningar till... Ja, nu får du skicka hälsning till Bolombolo. Hälsningar från Korpilombolo och Kent till underbara Bolombolo. Varför nattfestival i Korpilombolo? Den svenskättade kolumbianske författaren Leon de Greiff älskade natten. Han diktade om en figur som heter Gaspar. Leon de Greiff befann sig i Bolombolo i Colombia. Och där upptäckte han att det finns en plats som heter Korpilombolo. Han såg den på kartan, började dikta om att Gaspar gav sig ut på en lång resa och kom till Korpilombolo för att söka den absoluta tillflyktsorten. Det här skrev Leon de Greiff om. En litteraturvetare från Colombia, Julian Vasquez, läste det här, funderade över Korpilombolo, åkte dit, kom hit till Korpilombolo och nattfestivalen föddes. Första nattfestivalen var 2005 och den firar vi fortfarande varje år mellan 1 och 13 december. Mi nombre es Pilar López Balsán, vivo en el corregimiento de Bolombolo, Venecia, Antioquia, Colombia. Lo que más me gusta de Bolombolo es el paisaje, las flores y cuando está haciendo frío. En ese momento estamos en el puente de Bolombolo junto al río, que fue inspiración para el poeta León de Greiff. Matías Galeano Montoya, está en la antigua estación del ferrocarril, donde vivió el poeta León de Greiff, y hoy en nuestra sede. Jaramillo y hemos estado investigando sobre la zarigüeya, la investigamos, la dibujamos, la escribimos y esta es una especie que está en vía de extinción.
que se hayan enamorado de estas sierras como nosotros lo estamos. ¡Los esperamos! حلوة؟ Här är vår arktiska ko. Alltså det är egentligen inte ko, det är en ren borå som det heter på meänkieli. Ett minoritetsspråk som pratas i Korpilombolo, meänkieli. Och borå, renen, den är som en ko för den har fyra magar. Och den kan idissla. Men den har horn, det har inte de flesta kor, eller många kan ha det också. Men både mammarenen och papparenen har horn, vajan och tjuren. Här inne har renen sin mat i silo. Det är renfoder. Ser ut så här. Det här äter renen. Det är hö och det är örter. Man har torkat och pressat ihop till pellets. Det är mat. Det är inte för människor. Vad kan man göra av snö? Av snö, då kan man göra massa snögubbar. Som att man kan, man måste bara krama. Om det är bra kramsnö, då kan man göra vanlig snö. Snön är kall också, den är jättekall. Så det, man ska ha riktigt mycket kläder när man är sen i snö och sånt. Och så brukar det blåsa ganska mycket också. Ja? Ja, jag håller med att snö är kall. Det börjar bli is i kön. Förut när det var sommar, då var det varmt vatten. Men nu är det kallt, nu är det snart blivit till is. Där uppe är det ren lav. Det är till rena, det är ren godis.